hoppa in och ta in Lars Bygden i samtalet nu. Och där har vi Lars Bygden. Ska bara få på Lars mick också. Nu då? Nu hörs det jättebra. Välkommen Lars. Och vi har ju just lyssnat till Fredrik som pratade om palliativ vård. Ja. Och tyvärr har ju både du och jag fått se den palliativa vården på nära håll. Mm. Och det ska vi få prata lite grann om. Och det var ju så att din partner och dina barns mamma Ulrika fick ju palliativ vård innan hon avled 2017 i livmoderhalscancer. Mm. Och någon gång där, du berättade för mig att det var någon gång efter första återfallet som ni fick tillgång till den här palliativa vården. Ja, precis. Och hur upplevde du den? Jag upplevde den palliativa vården som en befrielse från... jag upplevde nästan att det fanns en beröringsskräck, en dödsskräck inom den vanliga vården som inte fanns i palliativa vården. Så att det var nog inte förrän vi hamnade i den palliativa vården som vi fick ärliga, jag upplevde att man fick ärliga svar och man, det kändes som det var skönt, även fast det var ju en fruktansvärd period liksom, i sjukdomen också. Mm. Och jag vet att när vi pratade så berättade du också om att det här var första gången någon satte sig ner, till exempel rita och skissa upp vad som hände i kroppen. Och... Ja, precis. Det var ju otroligt. Det var ju både att man nästan blev arg att ingen hade gjort det förut, för det var så otroligt skönt. Men när någon som beskrev exakt vad som hände, innan de som vi hade innan läkarna, de var lite nästan så att de behandlade en som ett barn lite grann, känns som då fick man, men vi hade en otroligt bra läkare på ASIH i Kruängen, Marie, som jag liksom, hon är kommer jag älska för resten av mitt liv. Så Marie, är du med idag så hör du ditt fantastiska beröm. och jag fick ju också veta när vi pratade om att men trots att döden ändå ständigt var närvarande under den här sista tiden så levde ni ändå fullt ut. Kan du beskriva, ni hade ingen strategi för att göra det, men kan ni beskriva hur man ändå hanterar det på något sätt? Ja, alltså fullt ut skulle nog inte Ulrika hållit med om. Alltså, det blir otroligt mycket så att det är jobbigt att sjukdomen blir till slut allt. Liksom det blev hela hennes personlighet. Hon hade ingenting annat. Hon var bara sin sjukdom till slut. Speciellt då de sista veckorna. Då. Men emellan det så hade vi roligt hela tiden. Ändå liksom när jag kom och hälsade på sjukhuset och var så skrattade vi. Hon hade otroligt rolig humor och lyckas att vi skrattade åt massa konstiga saker och konstiga människor. Hon hade otrolig blick för liksom det skruvade i liksom runt kring henne. Och när man hamnar på radiumhemmet så finns det mycket liksom små detaljer. Om man ser de små detaljerna så finns det mycket humor mitt i det absolut svartaste också. Så det var ju ett sätt liksom att ta sig igenom det. Jag minns att en av de sista sakerna hon sa åt mig några vakna minuter var att nu får du inte skämta med att jag höll på, vi skojade så ville hon prata liksom, nu var det allvar och hon kände väl att nu kanske det var en av de sista gångerna. Så då jag har fortfarande lite dåligt samvete att jag skulle hålla på skämtan då. Just i det ögonblicket. Ja. Men det kanske var det ni behövde? Ja, jo, det är väl så. Man behöver ju fjärma sig. För man kan inte vara i det här hemska hela tiden. Utan det går liksom inte. Det är man ju inte. Det går liksom inte att vara i sorg hela tiden. Utan man har ju
man gråter och sen så omvärderar man situationen och går vidare på något sätt. Liksom. Och idag är det ju både ett vackert och ganska underligt sammanträffande att det är Ulrikas födelsedag idag. Och vad gör man på såna här dagar som man har firat tillsammans? Nu är det ju mer på gymkansdagen förstås idag, men vad gör man annars? Ja, vi har varit upp till kyrkan där hon ligger. Hon ligger i kolumbariet uppe i Uppenbarelsekyrkan här i Hägersten. Jättefint. Och vi har varit där, jag och barnen, och så kom Ulrikas föräldrar och hennes syster på besök. Och så satt vi och fikade där utanför kyrkan och hade det bra i solen. Så det var ju liksom, det kändes bra. Hur gammal blev Ulrika? Hon blev 46, hon blev 42. Och Lars, nu ska jag hoppa över till nästa ämne, men du är ju musiker. Och får jag säga det, du står en sjuhelsikes bra sådan. Ja, tack. Och du gjorde ju ett album som återspeglar Ulrikas sjukdomstid. Och även tiden efteråt. Skulle du kunna berätta lite grann om, ja, men dels albumet förstås, men också hur musiken kanske hjälpte dig under den här tiden? Det var så att när vi spelade in första gången till den här skivan som tog jättemånga år att göra, då fick hon hon började få ont i benet, och så till slut efter många gånger om och men, jag kortar ner den här historien lite, så fick hon reda på att det var cancer som hade kommit tillbaka då, hennes livmoderhalscancer. Så och sen så höll jag på med den här skivan parallellt och gjorde om, och sen kom den mer och mer att handla om det här som hände liksom. Och jag satt i min studio rätt mycket, och det var ganska skönt att komma iväg. Det blev nästan som en tillflykt, för att det var så mycket sjukdom här hemma, så då kunde jag liksom gå och tänka på annat ibland och komma iväg från sjukdomen. Så det blev mycket som någon sorts ventil, hela arbetet med skivan. Så jag ville nog knappt att den skulle bli klar heller, för att det var, jag behövde den på något sätt för att få något annat än cancer i livet. Visste du, Rika, om att du arbetade på den här skivan, att den hade det här innehållet? Ja, det visste hon. Hon lyssnade jättemycket på den så länge hon orkade. Till slut så var hon så full med smärtstillande som hon knappt liksom visste ut eller in. Men så länge hon orkade så lyssnade hon jättemycket och tyckte och var med i arbetet. Liksom. Och vi har ju äran att vi ska få lyssna till låten Beautiful Morning på ditt album. Och vad skulle du vilja berätta om den låten? Den är väl en av de ljusare, i alla fall musiken. Sen så är väl texten inte sådär jätte... Det är aldrig mina texter. Jag kan inte skriva glada texter. Men den handlar väl om någonstans hur det är att och sjukdom och barn och försöka hålla ihop på något sätt. Och där tog du på någonting som jag också vill lyfta på. Ni hade ju två barn, Sally och Buster. Och Ulrikas egentligen önskan var ju att få leva med dem och få se dem växa upp. Hur är det med barnen idag? Hur berättar du om Ulrika och håller henne levande? Jag berättar om henne och frågar och liksom pratar om henne och berättar om... Sally kom ihåg henne väldigt väl, men Buster, jag frågade senast om han kom ihåg henne, men han kom inte ihåg någonting. Så jag berättar. Så gjorde min syster en jättefin bok där Ulrikas kompisar fick skriva om deras minnen om Ulrika. Så den brukar jag läsa ur också. Den kommer att bli en stor toppen grej för dem, tror jag, när de blir äldre också, som de kan, när de kan läsa i den själv. Just nu,
De lever sina liv, de tänker inte så mycket sådär. De är ganska obekymrade av. Jag tror de har haft lättare att komma över liksom, än vi vuxna har haft med döden. De är väldigt bra på att vara här nu. Man brukar ju kalla barnsorg randig, att man går liksom in och ut i sorgen. Ja, just det. Det kanske ligger något i det. Ja, kanske. Det gör det säkert. Det är säkert någon klokare person än jag som har kommit på det. Klokare än mig. Nej, jag känner inte av deras sorg liksom så. Inte, jag tänker att det kommer att komma faser i puberteten och sådär när de kommer sakna henne mer. Jag känner mer att fan vad hon skulle ha behövt så här som mamma liksom. För jag är ju ganska värdelös på många saker som hon var skitbra på, kan man säga. Vi kompletterar i varandra. Men Ja. du Lars, har jag missat att fråga dig någonting som du skulle vilja berätta till de som lyssnar här idag? Nej, jag vet inte. Nej. Eller jag vet inte. Jag kan säga som ur liksom det vi har varit med om, det är ju att trots att man inte tror det innan så klarar ju människan mycket mer än vad man tror. Och det blir alltså ens vision av hur det skulle vara. När jag tänkte på att tänk om Ulrika dör, när jag tänkte på det i början. Den är ju någonting helt annat. Det är liksom så fruktansvärt hemskt att tänka på. Men när det väl händer så är det någonting helt annat och någonting som jag tror att människan är rustad för att klara av på ett helt annat sätt än vad man tror innan man upplevt det. Så det kanske kan vara någon sorts tröst för de som går igenom det som det är absolut inte meningen att förringa det, för det är ju fruktansvärt jävla sjukt hemska saker som vi har gått igenom. Men man klarar det bättre än vad man tror innan. Så är min upplevelse. Tack för de orden. Och nu ska vi få lyssna till din musik, men jag kan också berätta att det kommer komma ett poddavsnitt med dig, Lars Bygdén. Ja. Och den kommer komma på vår podd som heter Gyncancerpodden. Jajamän. Så vill ni höra mer om Lars och så går ni in och lyssnar på den. Den kommer kanske imorgon, Ja, förhoppningsvis. det blir inte. Ja, och även Lars Bygdéns musik finns att lyssna på Spotify, bland annat. Ja. Och då är Lars Bygdén namnet att komma ihåg. Och efter vi har lyssnat till Lars låt nu så kommer vi ta 10 minuters paus. Så nu lyssnar vi till låten. Toppen. Tack, Lars. Tack så mycket för att jag fick vara med. Now somewhere in
second.